Okej, hej och välkomna tillbaka till en ny graviduppdatering från mig. Jag är ju gravid nu i vecka 36. Och den här veckan har varit en sån jävla stökig vecka. Vänta. Ser ni mig ens? Och gör så här. Alltså den här veckan har varit så jäkla dålig. Alltså jag är på så dåligt humör. Jag är så arg och irriterad. Och alltså det här blir inget bra. Så, alltså precis, ja, precis så har jag känt hela veckan. Det här blir inget bra. Ingenting blir bra. Alltså. Jag vill inte sitta här. Så jag får sitta här på golvet. Åh! Och sen undrar jag. Alltså jag undrar en grej. Nu är det världens sämsta ljus. Nej. Vi gör så här. Vi tar det gamla vanliga stället. Alltså jag undrar hur man orkar. Eller hur folk orkar vara gravida typ så här en hel sommar. För nu börjar det bli lite varmt då, lite vårvarmt så här, typ 19 grader ute. Och jag håller på att dö, alltså på riktigt. Det är så varmt och mina händer är så varma och mina fötter är så varma. Och det känns liksom så här inifrån och ut som någon infravärme typ. Vecka 36 har inte varit bra. Jag har bara, alltså jag har typ haft världens ångest över allting. Typ att gå upp på morgonen bara. Även fast det liksom inte har varit någonting, så har jag liksom känt bara i kroppen bara, nej gud vad jobbigt, jag orkar inte. Jag orkar inte. Och jag orkar inte vara gravid mer nu. Men något som är sjukt är ju att snart är det ju maj. Och maj kommer ju vara hennes födelsemånad. Så att när vi går in i maj, då är vi liksom där. I hennes födelsemånad. Hur sjukt är inte det ändå? Jag tänker så här, det här blir inget roligt. Eller ingen rolig uppdatering. Men på riktigt, jag vet inte vad jag ska göra. Fast det är så här. Vecka 36 har sugit. Den har varit sämst. Och det har liksom inte hänt någonting. Och också något som är så jobbigt med vecka 36, det är att jag hela tiden konstant känner att jag vill äta mat hela tiden, men jag är inte sugen på någonting. Alltså allt känns som att det är äckligt. Jag vet inte hur länge Jimmy höll på mig igår kväll och bara, snälla, kan vi komma på någonting att äta? Alla förslag han gav i typ 2 timmar, jag bara, nej, äckligt, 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 äckligt. Jag vill inte ens ha pizza, inte donken, ingenting. Alltså jag blir bara såhär, Så den här veckan har inte varit rolig för någon, tror jag. Inte de som har varit med mig. Och inte med mig. Men bebis verkar må bra i alla fall. Hon sparkar på, sparkar på, sparkar på. Men jag mår skit. Så jag tänker att den här veckan då blir det bara så här. En sån här tråkig jäkla uppdatering som man inte vill se. Eller kanske ni vill se det om det är andra där ute som känner likadant som mig. Och så blir ni som mig ledsna av att titta på andra som mår hur bra som helst i vecka 36. Typ. Så har jag också känt nu. Jag är inne och tittar på graviduppdateringar hela tiden. Och alla är så lyckliga och alla har sån energi. Alla har fått energin tillbaka och gud i skuven. Och jag bara... Jag är så glad att det är sol liksom. Men det var typ allt för vecka 36. Alltså det har liksom inte hänt någonting. Mer än att jag typ har mått röv. Alltså graviditetsmässigt så känner jag ingen skillnad. Förutom att min mage känns bauta stor. Alltså ni ska få se. Den är så stor nu. Det säger jag varje gång. Men på riktigt alltså. Ser ni eller? Den är så himla stor. Ja. Och jag ser också att jag har gått upp i vikt. Alltså jag har ju alltid i hela mitt liv varit väldigt underviktig och alltså väldigt smal jämt. Så att jämt när det blir så här, eller jämt när det blir så att jag går upp, men när jag är gravid och jag går upp i vikt,
Jag tycker jag ser gullig ut. Du bara ser liksom att jag behöver få lite kinder. Kanske lite arm. Armar. Kanske. Jag vet inte. Vi gillar det. Det är faktiskt något vi har reflekterat över den här veckan. Många tycker att det är jobbigt att gå upp i vikt under graviditeten. Och jag är tvärtom. Jag älskar att gå upp i vikt under graviditeten. Och så ligger jag och gråter sen när graviditeten är över och det bara försvinner. Bara rinner av mig. Alltså jag vill ha lite hull. Jag trivs att få lite mera kilon på mig. Eftersom att jag inte kan få det annars. Det spelar liksom ingen roll vad jag gör. Jag äter liksom som en riktig redig skogshuggarkar. Jag äter konstant, jag äter jättemycket. Har alltid gjort det. Har tränat, inget hjälper. Jag är bara smal. I allmänhet. Så därför blir jag glad nu. Jag får lite större. Min högsta önskan är att få större lår. Eller alltså större ben. Och lite armar. Och lite i facet. Och jag har ju fått lite grann nu. So I'm happy about it. Det var allt för mig antar jag. För vecka 36. Så hoppas jag att nästa vecka. Alltså nej, kan inte ni kommentera något kul? Kan inte ni kommentera något skämt? Kan ni inte kommentera... Gud, du strålar, Linn. Eller alltså, kommentera. Kan ni inte bara skicka mig en massa kommentarer under det här klippet? Because I need people som skriver till mig. Som kommenterar mina videos. Eller mina klipp. Nästa vecka, vi hoppas på ett så mycket bättre klipp. Positivare. Och roligare. Roligare innehåll. Vi får se. Men likea och kommentera mycket. Och prenumerera mycket. Så syns vi nästa vecka.